På vandring i Lindshammar. Det var ett bra tag sedan jag var här nere. Först har de ändrat på vandringsleden. Och den har ju blivit mycket bättre. Och det är två grindar där som gör att folk kan komma vidare. Över ängen nu där fåren betar. Här nere vid sjön. Ja, jag kollade på majälden. Det som var en gång. Undrar om vi kommer att få uppleva det igen. Att vi sjunger vårens välkomstsång, du sköna maj här. Det här är väl en rätt snygg vy. Lite mörkt blir det nog. Men visst är det vackert. Vandringsleden har fått en liten ny sträckning. Nu går man över gärdet här borta där fåren arbetar. Och kanske gör fortfarande om man har gjort en grind. Man slipper gå över gården vid kvarnen. Och det var ju en fördel. Här nere ser du övergången också till vägen igen. Det du ser här, det är ett mors för detta fantastiska svampställe. Du ser en ny del av en väg här. Tanken var väl för ett år sedan någonting, eller till och med två, att man skulle göra en ny in- och utfart på den här vägen till stationen i Milletorp. Det här är Milletorpsvägen. Men här vart bara ett förstört svampställe tydligen. Vägen går fortfarande utifrån den gamla biten här. Så hej då kantareller.